Hej och välkomna till Random Gaming. Och nu spelar vi Minecraft med, ja, Hakan, Ante och Alex igen. Ja, Bixor! Ja, och så lilla jag, hej! Slap! Oh god. Jag slip. Ja. Nu tänker jag fixa en djurfarmer som jag är djurfarmar. Jag ska gå mina. Jag ska följa efter Alex. Så ni får se en annan än bara mig. Ska vi leta upp ravinen som jag hittade förut? Nej. Nej. Det verkar vara onödigt. Vi gräver oss ner här istället. Vad är det här för typ konstiga ingång? Jag vet inte. Jag trodde du hade gjort den. Vad jag? Sådär. Klaustrofobi. Har du klaustrofobi? Ja, jag hittar järn. Nice. Awesome. Vi behöver det till hinkar. Kan jag flytta på det så jag kan fortsätta mina? Alltså Danne, vi behöver det till hinkar. Ante, vi har bara tre järn. Vad menar du? Prioritet är väl inte hinkar? Jo, vi behöver det till vår farm. Till min farm. Det är min farm, det är min masfärfrihet. Mer iron. Vad är viktigast? Tools eller hinkar? Eller? Alltså, jag ska ha min mat, Alex. Tools eller mat? Jag ska ha min mat. Danne. Jag vet inte, jag tror inte att det viktigaste är hinkar just nu. Det går ju att göra en farm vid vattnet ändå. Måste det inte lika roligt. Nej, men det funkar. Yes. Prioritet är inte hinkar, jag antar. Okej. Okay. Och nu ska jag göra det ljusare. Så att det går att se någonting. Kan jag få en pickaxe av någon? Du kan få en träpickaxe av mig. Agar lava. Hittar du lava redan? Ja. Jaha. Hur hittar du redan lava? Vi är inte alls långt upp. Inte långt upp? Nej. Inte långt upp. Alltså jag klickar på F13 och kolla. Haha. Du sa att du klickar på F13. Ja, F2 menar jag. Nej, vänta, F3. F3 är det. Jag klickar på F13 och kolla och jag bara, what? Långt ner är vi då? 34. Det är 24. Ja, på alla fall. Anta, har du trä? Fy på det, Anta. Alltså, jag hittar typ iron, jag kan inte ta det. Har du en stenpickaxe? Nej. Så har du sten? Alltså, cool. Har jag trä? Jag har inte trä. Jäkla skit. Jag pinnar, men inte trä. Har du trä, Alex? Nej. Hur. Har du trä, Hakan? Ganska mycket. Ja, kolla, workbench, nice. Ge mig lite pinnar. Oj, jag hittar lappis. Nice. Men lappis är typ meningslöst. Ja, men det är snyggt. Typ vadå? Ja, men till typ tak. Någonting. På ett magiskt torn. Ja. Jag får hålla den här pickaxen så länge. Nej, sönder precis när jag sa det. Jag måste hoppa upp för den här gången. Jag hatar såna här gånger. Varför gjorde jag en sån här gång för? Samma. Cool. Det är okej om jag har med arbetsbänken ner. Varför? För att jag orkar inte gå upp för den här dåliga vägen. Ja, det är det. Jag har massor med trä. Hör. Träd. Så har du. Trä! Vi kanske kommer få... Nej, jag ska inte ta upp det nu. Om ni inte såg det, jag tänkte säga att jag ska ha... jag vill ha... Sten. Nej, men alltså... Jag tänkte säga någonting, men alltså, glöm inte att kommenta för att se vad vi, eller för att säga, vad vill vi spela för spel. Nu blev det dåligt Sverige här. Ja. Glöm inte att kommenta på vad vi, vad ni vill se oss spela. Just det. Guld! Hittar du guld? Och om ni vill, och just det, ni får också kommentera om monster det är bra eller dåligt ska spela spelet.
om ni vet någon bra ska spela spel, då är det Danne som spelar. Någon som dåligt är det mig, Hakan eller Alex. Ja, och så får ni, kritisera videon hur mycket ni vill för att... om ni kritiserar videon, om ni säger någonting bra eller dåligt med den, så kan vi bli bättre på det. Och så kan vi göra det här bättre för allihopa. Ja, och så kan vi ta i trä! Har du bara för mig att typ lagga till? Ja, faktiskt. Ja. Lagga inte någonting för mig nu. Till skillnad från alla på din server, att... Alex. Alla vet att min server inte laggar. Mm-hmm. Min server är klausig. Hur långt ner är jag nu då? F3. Oh god, det funkar. Jag är fan nere vid bedrock nu. Jag höll på att dö. Vad sa du? Du gjorde vad? Alex, vad var bästa leveln hitta diamant på? 16 och ner. 16 och ner. Då tar vi på 16. Men alltså, vad gör ni? Alltså, jag hittar världens bästa grottsystem någonsin. Vadå då? Vadå, är det en grottsystem? Det är typ hur stora grott som helst, raviner och skit. Mm. Vart är du då? Jag kommer till dig. Kan du se mitt namn? Nej. Men jag kan gå ner i ditt hål. Jag kan gå ner i ditt hål. Ser du sten? Jag har en pickaxe. Jag är en... Hacka, följ med honom. Okej, jag gör det. Sten. Alltså, vad var det där för konstig väg? Det är fan epic. Låg det trä på vägen ner i ditt hål? Och den var lava. Sten. Nu gör vi så här bara på en gång. Du kanske var lite tyst, Ante. Vad gör du? Men Ante, sluta, det är jobbigt. Tänk vad du får sitta och titta på det här. Åh, jag hittar guld! Jag hittar guld! Du har redan sagt det. Jag har redan hittat guld. Det är en enderman. Det är två enderman som är. Där är kol. Och där är du! Sa du kol? Hej, Alex. Hej! Det finns jättemycket iron. Vad kan man få de här? Och redstone. Varför säger en massa hej för? Och jag säger iron. Varför säger en massa hej för? Alltså, jag märker inte att de säger hej. Ah, de är läskiga. Säg hej! De är läskiga. Bort från mig. Och så kan... Teleporterande creep. Rödsten! Joho. Säg till om ni vill att vi ska spela med teknik också. För teknikserver är alltid kul. Okej, okay, här är jag massa koll. Jag har med! Åh, massor med guld! Vänta, snälla, skrik inte. Det är typ jobbigt. Vart är ni? Vad fan, vad var det? Det var jag som sprängde en creeper, okej. Okay. Jag ser fan en spindel här. Don't blame me, bro. Jag är fan grym på att hitta grottor, eller hur? Nej, suger. Det hade varit tur. Tur. Det var ju tur. Det ser som en tur. Grillbiffar. Finns det någonting som heter utter? Det är när man säger fel på utter. Man säger utter. Vad är det här då? Euro, det är Eurovision. Creeper! Okej, okay, jag trodde de var bredvid mig. Okay. Oh god! Alltså jag hittar inte... Det är en creeper! Yeah, creeper! Ja! Yeah! Oh, hitta diamant! Hitta diamant! Oh god, det laggade för mig så jag höll på... Hittar du diamant där, Ante? Ja, hitta diamant, diamant! Diamant, där du! Men jag behöver iron för mina skit. Vad kommer jag med spindelöga? Äta det. Äta det. Hacka, är det någon som har iron? Oh, här finns iron. Testa att äta det. Speciellt när du har lite HP. Du går där om vad du vet. 46 kol. Creepa! Oh, jävlar! Creepy exploderade någonstans. Jo, hos mig. Alltså jag håller på att skita ner mig, seriöst. Fan, vart är ni? Jag är rädd. Jag är i en grotta. Jo, nej! Hej Alex, jag är lava. Tja, ge mig du. Åh, oh, massa redstone. Innan jag dör. Oh, jag har inget. Det här var ju nice. Glätt. Hur många är min iron? Glätt. Bort med dig, skratt. Flytta på dig! Jag är inne i ett hål med lava. Ja. Och sen kanske vi borde fixa hinken med vatten i så att vi typ biter dem ner lava eller något. Jag håller på att täcka för lavan här nu. Iron. Mas. Jävlar,
5 kilo av det var. Oh jävla creeper exploderar, jag dör snart. Oh crap. Hjälp mig! Ett iron. Nu ska jag gå med mina diamonder när jag hittar. Jävlar. Ska ju... Ja, få inga tools eller någonting. Ge mig pinnar. Alltså jag heter... Jag måste kolla redstone, Alex. Jag vet inte, vad heter de där röda? Ruby, röd. 6 stycken diamond! Oh. Wow. Det är så mycket. Thousand. Wow. Dog, ja. Aj. Fan, ja. I lava, det är ännu värre. Okej, jag kan komma igen. Jag hade skitmycket hajt. Skitmycket grejer. Röd sten, det kan vara till coolaste sten. Jo, jag tar ett sånt. Jag har ingen iron pickaxe, jag kan inte ta det. Men... Jag får inte bäst. Har ingen iron pickaxe. Oj, lag. Jag text diamant. Alltså, jag skulle kunna typ ta lite iron och göra iron yxa, typ hugga ved. Ja, jag med. Jag och hacken går ut och hugger ved med snimminar. Då tittar det som en bra deal. Wow, oh god. Åh, oh, guld. Åh, oh, skelett. Inte bra. Guld är meningslös. Guld är dags meningslös. Hur många får göra powered rail nu, klocka. Inte? Klocka! Sen powered rail och... Det finns och... ju inga boosters, har du glömt det? Vad fan slår du mig för? Mycket iron det fanns här. Jäklar. Gör slime! Men vad? Fan. Alltså varför alltså, var du tvungen? Alltså var du tvungen? Alltså jag knuffade ner honom och jag stod bara i vägen. Ja. Jag kan se Antas namn. Vana kom hit. Jag hittade ännu mer guld. Rippa! Massa iron och massa guld här. Du ser 14 iron ner. Och den precis en creeper ner på mig. Den här creepern står bara i 360s. Så ser jag just det. Alltså jag skulle uppskatta om jag typ kunde få lite pinnar eller ved eller någonting. Va, hur skit det hem? Åh god, de hoppar ner på mig. Jävla zombiesarna är typ läskiga i den här skinnet. Vart kom du ifrån? Om du ger mig lite pinnar så kan jag... Ja, men vi som inte tittar vid val bara. Zombiejävel, stick ifrån. Jag dog. Gick det bra? Inte bra. Antar spanar jag i mitt hus. Antar spanade jag i huset. Man gör det när man dör. Men varför? För det fixat jag. För det. Eller hacksål. Vart ligger grottan? Okej, där med. Jag läxar göra en kista där jag kan lägga lite värdefullt material vi nyligen fått. Visst. Så vi inte typ ramlar ner i lava. Skulle inte vi kunna typ fixa en... som en liten... Förresten hörni. Bas någonstans. Det börjar här. Nog dra ihop sig nu. Ja, det gör det. Ja. Så, vill ni säga någonting innan vi slutar? Hej då! Hej då!